Fall 199 Rast 1 und 2. Yeah.
Empati. Empati är någonting som är oerhört viktigt för oss människor. Medkänsla. Att känna in sig i andra människors situation. Jag hörde på radion en morgon en undersökning från USA. Man hade undersökt och funnit att 40% av studenterna saknade förmågan till empati. Man började undersöka och fråga sig, vad beror det här? Jo, att man ville klara sig själv. Man struntade i andra. Man ville bara komma framåt själv. Man var så självcentrerad. Brydde sig inte om andra. Det här är ju egentligen en allvarlig företeelse som finns i vårt land och i hela världen. En del har ju sagt att titta för mycket på TV, titta för mycket på DVD, att läsa mindre, att studera mindre gör att vi blir enkelriktade, bara en del av vår hjärna används. Jag vill slå ett slag för det här med empati, med kärlek, med medkänsla som vi behöver ha själva, men också att visa gentemot alla människor som vi möter. Jesus säger att vi ska älska varandra som han har älskat oss. Och det här tror jag är oerhört viktigt, att vi får ta emot den kärlek som är av Gud genom Jesus Kristus, för att också formas till att bli sanna människor, sanna medmänniskor. Det finns en sång, en psalm, som har blivit allt vanligare i olika sammanhang. Vi hade det i konfirmationen, vi hade det, vi haft vid många dop. Och den här sången, som jag brukar säga, är anti-jantelag. Du vet väl om att du är värdefull, att du är viktig här och nu, att du är älskad för din egen skull, för ingen annan är som du. Jag vill rikta det här till er alla, men särskilt till er som nu går ut nian. Tänk på att du är oerhört värdefull, att du är viktig, att du har åvor och färdigheter, att du kan någonting och att du är älskad av Gud för din egen skull. För ingen annan är som du. Det finns ingen annan än du i den här världen. Du har åvor, du har färdigheter och du ska använda dem ute i samhället, ute i den värld som du så småningom kommer ut till, för att vara till hjälp och nytta för andra tillsammans med andra. Många gånger så kanske vi människor känner, jag duger väl ingenting till, jag kan väl ingenting. Och vi blir också kanske från andra människor sagt, du kan ingenting, du duger ingenting till. Det där är jättejobbigt. Men har man självkänslan själv och känner att jag är värd någonting i mig själv. Många människor tänker så här då, att jag har värde på grund av mitt yrke eller min utbildning. Och en del som går i pension så står och tänker att nu har jag förlorat mitt värde. Jag
betrakta sig på samma sätt som förut. Men jag brukar säga så här, vi har inte värde på grund av det vi gör, utan på grund av det vi är. Alltså att det är en fin grundtanke som vi bör ha med oss och som ni bör ha med oss er också. Thank you.
Så ja, då står det på programmet tal av kulturordförande Dan Svanlund. Och det är jag det, och KUN står för kultur- och utbildningsnämnden. Nu är det så här, jag har inte suttit och skrivit något fint tal av två skäl kan man säga. Dels är jag ju lat av mig. Och sen kommer jag faktiskt ihåg min egen examen. Det är svårt att tro, men det är faktiskt 25 år sedan som jag satt här. Och det var med blandad känsla jag satt här. Det var pirrigt, jag var jätteglad och sen var jag även ledsen på samma gång. Och det var en konstig känsla. Och men när jag satt där så kom jag också ihåg att jag ville snabbt stå på trappen där och sjunga Dorotea-sången och sen ta examen. Så jag gör lite annorlunda i år. Jag tackar er, elever, jättemycket. Och önskar er lycka till allihopa. Ni som väljer att stanna i Dorotea ska känna er hjärtligt välkomna att göra det. Ni som åker iväg ska känna er alltid välkomna tillbaka till Dorotea. Så tänkte jag spela och sjunga en sång för er. Your strain is so hard to fight. I feel so much stronger now. The feeling's so right. Your words make me whole again. Your sighs cannot ever lie. You're so divine. You're touching my face. Now I can fly. You brought my life back. You're found. I'm in deep debt. Without you I wouldn't survive. Why am I not ever alone? Your smile is heavenly. I don't deserve all the love that you're giving to me. Your touch make it hard to breathe. It shivers around me now. You're so fine. I'm head over heels. Goddess of mine, you're touching my face. Now I can fly. You brought my life back. The glory you found. Oh, I'm in deep debt. Without you, I wouldn't survive. The heart is pumping for my life. Mine is happy. I'm head over heels, goddess of mine. You're touching my face,
now I can fly. You brought my life back, you glorified. I'm in deep debt, without you I wouldn't survive. All personal, jättemycket för det här året, alla föräldrar och vårdnadshavare, och önska er en lugn och skön sommar också. Tack, tack! Elin Andersson. Lili Andersson. Lova Galin. Viktor Garfeldt. Rebecka Granberg.
Emil Göransson. Emil Lindmark. Jonathan Markusson. Carlos Palomeque. Emmy Paulsson. Anton Rönnberg Pia. Axel Anundsson Jonsson. Emma Eriksson. Thank you.
Magnus Clark Kristoffersson. Jimmy Kempe. Alma Markusson. Jakob Nilsson Hoppstadius. Elin Ottosson. Simon Risa. Natasha Rubensson. Sebastian Stolt.
sången. Nu har det blivit dags för stipendieutdelning. Vi ska börja med tobaksfri duo till elever som varit rök- och snusfri under högstadietiden i Dorotea läsåret 2008-2011. Och då får jag be Emil Göransson. Elin Andersson. Musikföreningen som vi har
i Dorotea också faktiskt. Och i år så går det stipendiet till Emil Göransson.
200, vers 1 och 2. När vi har sjungit den psalmen så blir det ju utmarsch, och då stannar niorna kvar här och ni andra får gå ut. Och sen ska det bli Dorotea-sången från kyrktrappan. Så vill jag önska er alla en trevlig sommar. Gå ut i livet omslutna av Guds liv och änglars beskydd. Nu sjunger vi psalmen 200.